God morgon och välkomna till Rainbow Six Siege. Jag hade tänkt att jag ska spela den första rankade matchen för säsongen. Och vi får se om det går bra helt enkelt. Jag har också beslutat mig för att jag ska pröva RTX Voice för att se om vi kan få bort alla de förbannade tangentbordsljuden. Egentligen skulle jag vilja skaffa en mikrofon, men YouTube betalar inte riktigt så mycket för mig så att jag bara kan gå ut och skaffa en. Får se. De bannade Jackal. Banna Monty vore fan inte fel, för då kan jag inte spela Thatcher, eller hur? Allting som inte är en Thatcher-ban är trevligt just nu. Så, vi prövar och gott, då kan Thatcher åtminstone inte bli bannad. Så vi fortsätter på samma nivå. Jag vill ha, ja, vi kan lika gärna banna med Lucy. Jag vill inte bråka med Lucy i det här, alltså i en rankad match. Men Lucy är inte rolig alls. Å andra sidan, om inte vi bannar med Lucy så är det mycket möjligt att fienden gör det, och då är det ingen som bannar Splash. Jag blir djupt olycklig om det skulle vara så att Splash förblir obannad en hel jäkla match. Ja. Där fick Splash en ban, vilket innebär att Melusi finns tillgängligt för de försvarande sidan. Då det är vi som anfaller så misstänker jag att det kan vara lite knepigt, men ja. Jag tänker spawna Warehouse, jag tänker köra Thatcher och ja. Hela den ser bra ut. Sen om det skulle visa sig att ingen kör Hard Breacher, ja, men då kan jag välja Ace, men vi får se om någon gör det eller inte. Kan de inte bara välja? Jag kan inte riskera att någon inte väljer Hard Breacher. Men vad fan, Ares! Det där var verkligen bara shitty. Han valde ingen i hopp om att jag vet inte riktigt vad han gjorde där. Men poängen var ju att jag ville ju spela Thatcher. Men då vi inte hade en Hard Breacher så insåg jag att vi skulle behöva. Ja, jag kan spela Ace om det ska vara så. För mig är laget över jaget i det här fallet, även om jag är faktiskt rätt bra som Thatcher. Det verkar inte finnas någon här i alla fall. Så vi fortsätter att röra oss upp mot... Kan det ske vara så att de helt enkelt är i källaren? Verkar ju inte bättre än så. 10 seconds to insertion. Jo då. Men är de okej, de är i källan. Det är bra att veta. Just källan tror jag i och för sig kan vara en bra plats för Ace att ta sig in på. Som ni ser så har jag dessutom utrustat Ace för närstrid. För mig så är det inte riktigt det jätteviktigt att lägga på ett avhogg om man ändå ska något på nära håll. Jag vet inte om det här är en pre-made eller inte, men de verkar väldigt samspelta. Tank clear. Jag ska lägga ner en drönare här så ska vi se om det står någon och väntar där nere. They got an evil eye in the basement. They also have Doc in the garage passageway. Vigil, stairs. Problemet här nu är att vi befinner oss i en jävligt skitig situation. Loading new mag. Nice. Doc is downstairs, Doc is downstairs. He's gone. Device is going. Watch down for the evil eye. Up a vafan då? Stå inte i vägen! Incoming attack.
Sådär. Den kommer. Okej. Zinka, du kanske ska gå och plant it. Spot diffusion initiated. Protect the diffuser. Håll vinkeln. Impact grenade. Ja. Han borde egentligen använt den där impact grenaden för att förstöra väggen. Nice. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Thank you, bro. Lite inbrytningar sådär, lite nedkämpningen av fienden sådär. Vi fortsätter helt enkelt på det inslagna spåret och hoppas på det bästa. Jag kan lika gärna fortsätta att spela Ace i sådana fall. Jag menar, det verkar inte så att fienden hade sådär jättemånga gadgets vi faktiskt var 100% tvungna att slå ut. Jaha, bara för det så väljer jag Drago Patcher. Alltså med tanke på att Melusi är på banan så förstår jag verkligen deras instinktiva vilja att ha en Thatcher, därför att Thatcher kan ju slå ut med Lucy's gadgets. We need to locate a bomb. Fienden har förlorat nere i källaren så de kan vara där igen. Så vi rör oss dit för att ta en titt och se om de är där. Basement is clear. Det verkar inte som de är där. Okej, de är alltså lite högre upp den här gången. Bra, men då placerar vi oss. Eller för sig, vi placerar oss inte alls där därför att det gick inte så bra. Men vi rör oss in och hoppas på att fienden inte väljer att pika järnet ur oss. Hade jag ju tänkt att säga varför, det är precis det de gör. Jag tror att jag går via taket om jag ska vara sådan. The diffuser is no longer in your possession. The diffuser is now secured. Så, vi ska väl röra oss mot den punkt där vi kan sådär, ja. Vi har två hard creatures och en Thatcher. Det är faktiskt en riktigt jäkla rolig. Men som tur det så kan ju jag göra sådär. Ah, eller inte. Det finns en jäger device där inne. Han försökte en run out, men den gick inte så bra. Activating Selma! Vi tar oss in. Planning on B. Planning on Bravo. Op 4 eliminated. Det gick bra. Då fortsätter vi på den vägen. Warehouse, Ace. Ja, men varför inte?
Vi kommer tydligen fortsätta med två hard breaches. Hittills så tycker jag faktiskt om Ace, men jag tycker fortfarande att han borde ha något annat än AK-12. Han borde ha C7. Jag förstår att de vill att han ska, likt de andra hardbreacherna, ha ett vettigt gevär. Men att ge honom AK-12 känns bara fel när C7 faktiskt finns, och C7 är bra. Och C7 hade dessutom passat mycket bättre med hela det norska temat. En av mina största gripes med Siege just nu, förutom power creepen, är det faktum att Siege i mångt och mycket faktiskt verkar frångå den princip de hade under en väldigt lång tid om att Siege faktiskt skulle vara underrotat i faktiskt riktiga operatörer och riktiga CTUs och allting sådant. Nej! Fan också. Den där den hamnade för högt. Jag ska se om... jag kan inte få upp den. Vi är döda. Legion in the garage. Vi lyckades få till en breach i alla fall. Det är fördelaktigt. Deation är inte nedkämpad. Bomb has been located. Legion är nu nedkämpad, så de borde kunna ta sig in rätt ordentligt där. Jag vet inte riktigt att Buck står där uppe och väljer att vara en fullständig måltavla, men... Det här måste ha varit frustrerande. Snyggt jobbat av Thatcher där. Förutom att nu sprang Fermite bort med... Nu sprang ju Fermite... Oklart vad Fermite håller på med, men... Jag litar på honom hittills i alla fall. Men lose the gadgets. Så jävla störande. Snyggt! Yeah, get very low. Hoppa inte in genom den nu, bra. Fermite gör precis rätt. Och använder det hela som en distraktion. Dessvärre så har inte vi så mycket till drönare som kan... Alltså, vi har... Jag hör honom. 15 seconds. Diffuser is active. Protected at all costs. Oh, det där var snett gjort. Nice. Det var faktiskt det riktigt jäkla snyggt spelat av Fermite. Då så, då är det vi som spelar defensiven då. Och då hade jag tänkt att jag tänkte hugga med Lucy. Så får vi liksom första rankmatchen med de nya operatörerna helt enkelt. Så T5-man, pistolen, nitrocell, bra.
detect the bombs. Då. Garaget. Det kan vi fixa. Fixa så att den är här. Vi har tre av dem där förbannade gadgetsen. Bomb location compromised. Plan accordingly. Vi ska till att ha en täckande där. En täckande där. Där så kommer den dessutom täcka åt båda hållen. Jag tror de fungerar genom väggar. Bomb located by op 4. Och så den där så att... Åh, de är... Jag tror de är överlappande nu. De borde vara överlappande. Jag är visserligen bara en kul, men i termer av att hjälpa vårt lag har vi gjort... Åh, oh, Lion. Ash is gone. Så jag såg bara skuggan där. Det är inte än så länge. Vi går runt. Men Lucy är snabb. Hon kan gå runt. Lion är borta. Lion is gone. Okej, garaget. Försiktigt. My bad. Four eliminated. Hold on. Det var ändå en bra början på den rankade säsongen, tycker jag. Very nice team, thank you. Så, och det var allt för den här gången. Hoppas att ni hoppar med i nästa rankade Rainbow Six Siege match.